Slutligen kan vi berätta att i slutet av förra året stod klart att DTZ nu öppnar upp verksamhet inom transaktion och uthyrning av kommersiella fastigheter även i Öresundsregionen. DTZs strategi är att vara ledande inom transaktioner på alla marknader man agerar på. DTZ har redan en stark ställning inom både värdering och förvaltning i regionen. Och nu bygger man alltså även en stark transaktionsavdelning.